Ho ho i stugan. Nu har vi lärartips december. Heter Jonas Bäckelin och vilka har vi med oss idag? Ja, jag heter Rakel och sen har vi en till med oss idag. Ja, hej. Jag heter Martina. Kul. Vi är tre. Precis. Och för er som inte har hängt med i svängarna så är jag alltså Martina, våran Inspire-captain. Så att vi ska få träffa dig lite här och sen lite senare under 2020 får vi väl säga då, så kommer det kanske bli lite mera lärarfika när man kan få höra lite mer specifikt om inspirations- och utbildningstillfällen, tror jag va? 2022 menar du nog, Jonas. Ja, vad sa jag då? 2020. Alltså, jag går bakåt istället för framåt. Men om vi tar och tittar lite grann. På dagens sändning så är ett område som har dykt upp. Det är att man vill uppmuntra elever att använda sina kunskaper i såna här verkliga situationer. Och på de amerikanska sidorna så kallas det här för Applied Digital Skills. Och så har de här principerna att det är 4C, alltså Communication, Collaboration, Creativity and Critical Thinking. Så ni andra, jag nämnde lite om det. Vad tror ni om det? Vad är moroten för en lärare? Alltså det här är ju ett fantastiskt bra verktyg att använda, för här finns ju färdiga lektioner där man verkligen kan få tillämpa sina kunskaper både digitalt och med andra verktyg faktiskt också. Men det kräver ju ändå lite engelska och det kräver ändå att man lite sätter sig in i vad det är. Men det är ett väldigt roligt verktyg om man jobbar med det tillsammans i ett arbetslag. Du skriver här, Jonas, gör en julklappsbudget i ett kalkylark. Ja, det är ett avsnitt som handlar just om att egentligen så handlar det om att arbeta med kalkylark på olika sätt. Så det kan vara att man kanske vet att jag vill köpa just det här nya spelet eller just den nya telefonen. Och så planerar man hur mycket av sin veckopeng man behöver spara fram till något visst datum. Och ett annat exempel nu eftersom det är jul, det var att man skulle göra samma sak. Tänka på vilka ska jag köpa julklappar till, hur mycket pengar ska jag lägga ut och hur ska det här gå ihop. Och så ska man då göra en liten julklappsbudget. Och då lär man sig att hantera verktyget kalkylark. Exakt. Och vitsen med Applied Digital Skills är ju då att man knyter verktyget till sitt klassrum. Och då säger man sån här deltagarlistan, den förs över då automatiskt. Så att när man gör uppgifter så kan man följa hur långt eleverna har kommit. Så att det fungerar ungefär som Google Classroom och det är ett väldigt praktiskt och enkelt och smart verktyg. Absolut. Ungefär som CS First. Yes, vad har vi här då? Ja, här är ju en lite enklare bara tips om i Google Dokument. Så har de nu infört en funktion som heter vattenstämpel. Man klickar i listen där uppe på infoga och sen väljer vattenstämpel. Så kan man sen välja vilken bild man vill. Här har jag valt en stor smiley. Så kan man lägga den som en bakgrund på hela dokumentet för att förstärka ett budskap eller sätta prägel på någonting. Eller göra något vackert diplom eller någonting sånt där som man vill dela ut till eleverna. Det kan vara ett lite roligt tips. Du kan välja en egen bild eller något från Google Bilder. Väldigt enkelt. Så testa gärna och pröva. Den lägger sig som en liten skuggad bild i bakgrunden och så kan du välja och redigera bilden där. Du har också skrivit här, skapa en dokumentmall. Ja, det var ju då jag tänkte igen att som du säger, om man nu har diplom som man vill använda igen och man kanske har andra kollegor som vill använda samma mall, så det enklaste jag skulle säga det är att höra av sig till sin administratör och säga att nu har jag skapat ett dokument med en vattenstämpel. Kan vi lägga den i vårt mallarkiv? För som jag brukar säga, det är inget man själv ska bry sig om, utan det finns någon på skolan som ofta kan sitta och göra det åt en. Och då betyder det att alla sen kan använda den här mallen och på olika sätt?
Smart. Kul. Här har vi då ytterligare en sån här ny som presenterades i november, och jag såg även att det stod snart, så att det är lite det här med att vad som är på gång och att det håller på att hända saker. Men just nu så testade jag, och det går alltså att när man har Android-appen för Classroom så går man in under klassuppgifter i sin mapp som elev, så kan det vara en utdelat dokument. Och i det här utdelade dokumentet, så är man i själva Drive-mappen, så kan man markera gör tillgänglig offline. Och det var det som var hela vitsen med det här, att det kan hända att man behöver jobba när det inte är internetuppkoppling, eller som står där, instabil anslutning. För är man en hel familj hemma och kanske har symptom från covid, då kanske det inte går att koppla upp sig hela tiden. Så behöver man sitta och jobba eller sitta i ett rum som inte har så bra uppkoppling. Så att det var tanken med det. Och sen så sa jag också det, att jag tycker det allra viktigaste som redan finns, det är ju det här att man kan även i Android-appen för Classroom ladda upp en bild på sin uppgift om man har skrivit för hand. Finns det någon användning för det här för våra lärare? Ja, vad säger du, Martina? Jo, men det tror jag absolut. Vi gillar ju offline-läge. Vi har ju många elever som kanske inte har en stabil internetuppkoppling i hemmet. Så jag tror absolut att det är användbart. Och men ni kanske inte riktigt har allting färdigt, och då kan man ta kort på det och fortsätta sen i skolan om man jobbar lite hemma och så. Så det är smart. Mm. Precis, och framförallt så skulle jag säga att för läraren, att istället för att ha kanske 20 uppsatser som man ska ta med sig, eller kanske till och med att eleven inte kan komma in och lämna in sin uppsats, så har man det i Google Classroom så kan man ju fortfarande skriva kommentarer och ha dialog med eleven. Och självklart bjuda in vårdnadshavare också. Så att de får se att uppgiften är färdig eller inte färdig ännu i den här vårdnadshavarrapporten. Men ska vi titta lite på julmys då? Ja, men det kan vi väl göra. Det är ju ändå december och det närmar sig jul. Och den här webbplatsen då, Santa Tracker, är ju en favorit repris för mig. Och den här webbplatsen lanserades ju 2004 och har utvecklats sedan dess. Det publiceras olika roliga saker varje dag i december. Olika spel, olika aktiviteter som man kan göra. Där finns ju några aktiviteter som är kopplade till programmering. Man kan till exempel programmera en dans. Och man kan testa på att göra lite blockprogrammering och drag and drop, lite sådana här färdiga programmeringsblock. Så det tycker jag är ju, känns ju lite roligt att det finns möjlighet att göra det. Men det är också det här att man kan följa tomtens färd över jordklotet. Och den här Santa Tracker, som den heter, den är ju låst fram tills julafton den 24, där man då kan börja följa tomtens färd när han reser och när han lämnar sina paket. Så det känns ju lite så, lite kul. Det kanske framförallt för de lite yngre eleverna. Men det finns en del att lära om andra länders traditioner kring jul och så. Låter som en perfekt avbrott. Kanske är det vanliga skolarbetet att få göra någonting annat och bryta av med en stund när man inte orkar. Eller när man får lite energi. Mm. Bra tips. Och hur hittar vi den här länken då? Ja, länken till kodövningen, den har jag fått från Martina, så den kommer ligga under den här filmen sen i våran beskrivning. Men den här, jag klickade framåt lite snabbt nu, men Rakel, det här hänger inte ihop med Santa Tracker, men det är ändå lite samma sak. Ja, det är också ett sånt där litet sista minuten här nu, de sista dagarna i skolan, att här kan du ta den här Google-presentationen och göra en egen kopia, och så lägger du ut den till var och en i Classroom till exempel, så alla eleverna får varsin Google-presentation. Här ska du då bygga din egen snögubbe, och så finns det liksom mängder med ögon och armar och näsor och hattar.
Och så får eleverna träna på att kopiera och klistra in. Och sen skriver man en liten text om sin snögubbe och så kan man visa den för sina klasskamrater och så kan man redovisa och berätta och träna på att presentera. Så att det här är lite träning på att hantera verktygen i Google-presentationen. Det är inte jag som har hittat på den. Ni ser länken här till upphovsmannen. Och där finns mer att hämta om det är någon som är intresserad. Jag tyckte du nämnde Eric Curtis. Han är faktiskt en annan GEG-organisation eller sån här Google Educator Groups. Så att de har jobbat med den. Men jag tänkte också säga att jag har sett förut, jag tror jag nämnt det tidigare, att man kan alltså ha även filmer som man stoppar in när man vill kanske att elever ska se en viss avsnitt av en film eller en, så att, för att fundera eller reflektera över något inslag. Ja, Google-presentationer kan man använda till mycket mer än att bara göra en presentation. Så det är lite kul verktyg. Så ta gärna den länken och använd sista dagarna i skolan. Då har vi kommit till slutet. Ja, vårat snabba lilla decembertips. Vad roligt. Nu får vi då önska alla en riktigt god jul och gå sköna sista dagar i skolan. Och så hoppas vi att vi ses igen 2022 då. Precis. I januari. Så kanske vi kommer med fler eller också så blir det vi tre igen. Det får vi se. Mm. Så kul! Ha en riktigt god jul! Hej då! God jul! Hej då!